Den alltid med lika stora förväntningar emotsedda husmödrarnas julmässa har ägt rum i Blå hallen i Stockholms stadshus och blivit samma stora succé som vanligt. Den förtjänar också sin succé tack vare den förtätade stämning av jul den skänker oss. Vi ska som hastigast ta oss en titt på mässan och se vad den har att bjuda på. Vi börjar i det feta Skåne. Glada och rara damer tar hand om oss och visar oss det av olika julhärligheter dignande bordet, medan en av damerna just har fått sin opalod i trav och gör i ordning julsenapen till skinkan. Våra beundrande blickar fastnade ett tag vid den fina festmeosten som intar en hedersplats på bordet. Den följde förresten med kronprinsessan Ingrid som julklapp hem till Danmark. Lyckliga Fredrik! Och tittar vi vidare så ser vi tydligt att inte spitterkakan fattas heller. Nej, det skulle bara fattas det. Svinhuvudet på västgötabordet, eller svinhösen som det heter på västgötamål, har fått en hängiven beundrare i en lätt fetlagd herre. Makan och dottern intresserar sig mera för bordets originella dukning. Här ser vi det heliga julbrödet i alla dess skiftande former. Såkakan som bakades till jul men sparades och grävdes ner i jorden vid vårsådden för att ge god skörd finns här också. Och den fina guldgula julhalmen, arbetad till kors, stakar och kronor, var sak med sin urgamla historia har vi här. Halmkronan till exempel gjordes för att onda andar skulle trassla in sig i dess slingor och förgöras. Den hängde alltid över julbordet. Smålands ryttare tycks ha vunnit tre små kvinnohjärtan. Men nej, gör inte flotta ryttare det, jag bara frågar. Vid Värmlandsbordet går kommersen friskt undan. Frågan är bara vad publiken beundrar mest. De glada munviga värmländskorna eller de ståtliga flankerande julbockarna, ja, inte tänker jag förråda det. Uppland möter upp med läckra korvar i långa banor. Det är bräckkorv och blodkorv och julkorv. Nej, jag tror vi skyndar oss förbi för man kan bli hungrig för mycket mindre. Norrbotten visar oss ingen mat, men desto vackrare hemslöjd. Vackra korgar och fina träarbeten för att inte tala om den här lilla skidlöpande dockarmed. Ja, det var en liten titt på julmässan det. Och så önskar julbocken och den här lilla nya julnissen och jag både små och stora barn en riktigt god jul.